Välkomna tillbaka till den här sändningen som alltså handlar om den amerikanska politiken och då naturligtvis demokraternas utfrågning som var i Iowa i natt. Och jag lovade er tittare att vi ska få med oss Ann-Sofie Näslund, vår USA-korrespondent som då ska ha tagit tempen på tittarna och väljarna i USA. Hej Ann-Sofie, välkommen hit och kan jag hålla det löftet? Ja, det tycker jag du kan göra. Märks det att intresset för de här debatterna och utfrågningarna ökar i USA? Ja, men det gör det ju absolut. Det här har ju varit en lång process allaredan. Det väcktes ju tidigt intresse i USA för det här valet, mycket tack vare Donald Trump och för att Hillary Clinton var med, men också för att Jeb Bush var med, som ju var ett hett namn då när det började dra ihop sig i somras. Men nu börjar det ju faktiskt närma sig på riktigt. Det är ju bara en vecka kvar nu tills de första rösterna ska räknas i Iowa, och det är ju så spännande också nu för att de ligger ju precis jämsides, Hillary Clinton och Bernie Sanders. Så nu är ju intresset superstort i USA, så är det verkligen. Ja, vi ser just nu siffror på 52% för Clinton, 38% för Sanders och 2% för O'Malley. Men det du pratar om, det är just i Iowa, den första viktiga delstaten då, där vi kommer få se då en mätare så att säga på vem som är heta. Så där är de väldigt jämna helt enkelt. Ja, precis. Så där är ju siffrorna nationellt och där ligger ju Hillary Clinton väldigt bra till. Men i den senaste mätningen i Iowa så har Bernie Sanders 47% och Hillary Clinton har 46%. Och det är den senaste mätningen från CBS som kom bara för ett par dagar sedan. Så där ligger de ju otroligt jämnt nu. Och även i New Hampshire som är delstaten nummer 2 med det första riktiga primärvalet ytterligare om en vecka. Där är de också väldigt jämnt. Där leder till och med Bernie Sanders. Så det är spännande nu, och just för att Hillary Clinton var sån förhandstippad kandidat från början och alla trodde att det var så självklart att hon skulle ta hem det här, så bygger det här såklart på spänningen nu när man börjar förstå att nej, men det kan faktiskt komma någon utmanare från vänster som kallar sig socialist och som faktiskt på riktigt ger Hillary Clinton en match, och då blir det spännande. Ja, verkligen. Och ändå var det tre kandidater i den här utfrågningen i natt. Vi pratar ju väldigt mycket om Hillary Clinton och Bernie Sanders, och när vi tittar på siffrorna så är det ju de det handlar om. Har Martin O'Malley någon chans i det här? Nej, han har ju inte det ska ju extremt mycket oförutsägbara händelser till för att han ska ha en chans i det här läget. Men han håller ju sig kvar, och det kommer han väl göra ytterligare tag. Nu är det ju så nära till både Iowa och New Hampshire, så att jag gissar att han håller sig kvar tills dess i alla fall. Men sen kommer han att droppa ur, om inte annat för att det är väldigt dyrt och vara ute och kampanja på det här sättet. Så, och hans donatorer börjar nog ge upp dem också. Ja, det kan man förstå när det ligger på 2% jämfört med 52 och 38 alltså. Ann-Sofie Näslund, vilka frågor är det som dominerar politiken just nu i USA? Ja, det har varit lite speciellt den här valrörelsen. Det började ju väldigt mycket med att det handlade om inrikespolitik, det handlade mycket om ekonomin. Framförallt på demokraternas sida så handlade det väldigt mycket om vilken av kandidaterna som kunde lova bäst framtid för den stora medelklassen, och det var familjer och minimilöner och så. Men sen, det som hände sen var att fokus väldigt snabbt gick över till utrikespolitik och framförallt terrorhot med tanke på Paris och de terrordåd som också har varit i USA med San Bernardino till exempel. Så att det är ju de frågorna under de tidigare debatterna som absolut mest har fokuserat. Nu blev det ju lite annorlunda idag med tanke på att det var istället väljarna som ställde frågorna, och då blev det lite mer vardagspolitiska frågor som kom upp och det som låg väljarna liksom närmast dem. Så att det var en annan typ av fråga lite grann som vi såg idag. Men annars har det varit väldigt mycket utrikespolitik. En annan fråga som väldigt tydligt har splittrat mellan demokraterna och republikanerna är vapenfrågan. Som har varit uppe på republikanernas sida tycker ju att det är en konstitutionell rätt att alla ska få bära vapen. Medan som vi senast nu i natt hörde hur de diskuterade hur man ska skärpa lagarna och hur mycket i så fall man ska skärpa lagarna på som demokraterna
då vill. Så att det finns en massa områden, men det har varit ovanligt mycket utrikespolitik i debatterna. Och du nämnde att det var ganska mycket vardagsfrågor då när publiken fick chans att ställa frågor. Vem av de här två, Clinton och Sanders, klarar sig bäst där tycker du? Ja, Bernie Sanders tjänar ju ganska mycket på det får man säga. Han har ju inte den här erfarenheten som Hillary Clinton har när det kommer till utrikespolitik. Det är ju ingen som har med tanke på att hon har satt som utrikesminister i 4 år. Men Bernie Sanders, han verkligen vänder sig till de här kärnväljarna. Han pratar om hur de vanliga familjerna ska få det bättre. Han, precis som ni har pratat om här idag, han kallar sig socialist och han pratar om hur han ska höja skatterna för de absolut rikaste. Och även om han säger att det är för de absolut rikaste, bara att prata om att höja skatterna och att han ska skattefinansiera sjukvård och skattefinansiera skola och barnomsorg och så. Det är känsligt. Det är ganska djärvt att bara slå fast rakt allt för det, att nu ska vi höja skatterna i USA. Men det gör han. Och det är den typen av frågor som är hans absoluta kärnfrågor och som hans väljare verkligen gillar. Det är det de vill höra. Så på det sättet så tjänade han absolut på att det var den typen av frågor som hamnade i fokus idag. För då fick han prata om det som han vet att hans väljare verkligen går igång på. Ja, och som du sa tidigare så har ju det handlat mycket om Donald Trump. Både när det gäller då hela den här presidentkampanjen, men framförallt då när det handlar om republikanerna. Och när republikanerna talar så fokuserar de mycket på Hillary Clinton just. Hon är ju den stora utmanaren som då leder mot så gott som alla kandidater om man då jämför. Ser det likadant ut hos demokraterna när det gäller Trump? Vi såg något klipp här när de talade om just när Hillary fick tala om Trump, men det känns inte som de fokuserar riktigt lika mycket på honom, att de snarare försöker att inte prata om honom. Nej, precis. Det var ju väldigt intressant att Hillary Clinton så tydligt pratade om Donald Trump men inte ville nämna hans namn. Det var ju då när hon pratade om den retorik han använt när han har pratat om mexikanare och om muslimer. Men nej, Trump är ju inte alls lika vanligt förekommande samtalsämne på demokraternas debatt som Hillary Clinton har varit på republikanernas sida. Det är en ganska tydlig skillnad där faktiskt. Hillary Clinton står ju för någonting som, alltså hon har ju blivit som en symbol för vad många republikanerna verkligen avskyr, det här med det här etablissemanget och att det ska in en ny Clinton i Vita huset, och väldigt många av hennes idéer är ju ett rött skynke verkligen för republikaner. Så hon har ju som används på något sätt som nästan ett skräckexempel på under republikanernas debatter, medans på demokraternas debatter och som i natt så har de inte så stor lust att prata om Trump. Han får tillräckligt mycket uppmärksamhet ändå, och de hoppas ju fortfarande att det inte kommer vara han som tar hem en nominering heller för den delen. Det är fortfarande väldigt spännande, framförallt kanske då på republikanernas sida. Och avslutningsvis, när vet vi vilka två då som kommer att kämpa om presidentposten i USA? Ja, som sagt, nu är det ju första nomineringsmötet om en vecka, och så ytterligare en vecka till så är det New Hampshire. Sen drar det till 1 mars, så är det som kallas Super Tuesday, då det är 13 delstater som alla röstar i nomineringsmöten eller primärval. Och efter det så börjar det ju bli ganska tydligt, för det är så många delstater från olika delar av USA och från konservativa och mer liberala delar av USA, och väldigt blandning. Så efter det så börjar det bli lite mer tydligt vilka kandidater det kommer i slutändan bli. Men ser man på 2008 när Obama skulle i slutändan väljas till demokraternas kandidat, då dröjde det ända till juni innan det var klart. Så det kan dröja ett tag till. Men efter Super Tuesday, då tror jag att vi ska kunna säga säkert om det blir Hillary Clinton.